Nej. Jag har fått tag på två härliga tjejer i Idol-studion. Eleonora som vi känner från Topmodel och Cecilia som vi känner från Timotej. Hej tjejer! Hej! Cecilia, vad säger du om Rebeccas egna låt? Jag tyckte den var grym! Och visst är hon, alltså hon är så tjusig hela tiden. Modig i de där korta, alltså hon är som vår Beyoncé. Ja, jätte, det var skitbra. Jag har, alltså Liam är min favorit egentligen sen tidigare, men nu är jag han är snygg? Ja, alltså jag tänker mig mest på att han stil, alltså han sjunger så himla bra. Sen är jag ju snygg också. Ja, men han är min favorit, men nu tycker jag den här låten var så himla bra. Vad tycker du om att Liam har lite skägg idag? Jag gillar skägg. Bra, för att han frågade nämligen mig där uppe, ska jag ha kvar skägget eller ska jag ta bort det? Då sa jag behåll det. Bra. Så att du inte blir sur på mig här. Nej, jag tycker det är helt rätt. Eleonor, vad tycker du hittills om kvällen? Jag tycker den har varit helt fantastisk faktiskt. Jag har suttit där uppe och jag får så jävla lätt gåsur. Jag har suttit så här och fått gåsur fram och tillbaka hela tiden. Men gud, vad, har du någon favorit? Ja, jag tycker om Rebecca. Jag måste ens säga girl power. Du får hålla ihop med tjejerna. Ja, men jag känner det. Men hon har så himla mycket power i sin röst. Jag tycker hon är svinduktig. Ja, hon är modig också tycker jag. Liksom allt hon gör. Ja, hon var ju bara 16 år också. Exakt. Det är helt sjukt. Ja. Vad tror ni om det här som Nicky sa med vapengrejen? Tror ni att de kan påverka henne negativt? Att det är vapenreferenser i hennes låttext? Nej, det hoppas jag inte. Det är ju trots allt bara en låttext. Mm. Eller det är ju inte bara en låttext såklart. Men jag hoppas inte att det påverkar. Du är ju artist, Cecilia. Tänker man mycket på... Alltså är det väldigt viktigt att tänka på vad man skriver och vad man sjunger och vad man förmedlar? Ja, jag tycker det. Jag tycker man måste ju sjunga någonting som man står för. Så att jag tycker att Nicky har rätt i sin kritik. Men samtidigt så man kan ju liksom ha, vad ska man säga, att man bara jämför med någonting. Det behöver inte vara att man menar ordagrant, utan exakt, det kan ju det kan stå vara för någonting metafor, annat. Ja. Så att, men det är absolut jätteviktigt, det tycker jag. Hur jobbar ni då? Alltså när jag tänker nu har idolerna för första gången fått göra egna låtar den här veckan. Hur bökigt, alltså jag tänker, kan man sjunga och gilla musik, då kanske inte är så svårt. Men är det liksom, det här jobbet de har gjort, hur bökigt är det? Vad ligger bakom det här? Alltså det är jättemycket. Framförallt det här med att plocka fram sin egna stil. Det tycker jag är, det är jättestort liksom. En stor utmaning att verkligen hitta så här, vem vill jag vara? Vem ska jag profilera mig med? Så vi har jobbat jättemycket med det med Timotej lite tidigare också för att hitta våra nisch. Ja, och jag jobbar också med mitt eget projekt nu. Det är också så här, man vill inte vara för lik det man har varit tidigare. Man måste liksom hitta sig själv och så här, göra det som man tror mest på och det som man tycker bäst om. Då är det här en fantastisk skola att gå, där man verkligen får prova. Ja, grymt bra, verkligen. Mm. Eleonor, vilka två tror du att vi får med oss till finalen i Glommen? Vad ser du på det du har sett idag? Rebecca och Liam. Och du? I finalen? Ja. Ja, Rebecca och Liam. Men Charlie då? Charlie är också jättebra. Jag ska inte fråga, så att jag frågar ju om ni svarar. Fråga sätter sådär. Jag tycker alla är jättebra. Alla fyra är här utav en anledning liksom. Ja, men det är de. Jag tycker Rebecca och Liam. Ja. Rebecca och Liam är fantastiska, men det är inte vi som bestämmer, det är ni där hemma och det gör ni genom att rösta och gör det nu på en gång. Yeah. Tack så mycket.